och då säger vi en riktig god morgon av sommarens vandrar på Frantese och detta snabbt åksida 28 som har slutdestination Stockholm central. Först kommer vi göra en liten intervall i Lund för påstigande, därefter avstånd Halmstad i Göteborg, Skövde, Hallsberg, Katrineholm och Stockholm central. Och där kommer tåget var 12:30. Och i Göteborg beräknas vi ankomma 09:05. Vår lista ombord finner ni i vagn nummer 4, dit ni är varmt välkomna. Sitter du i andra klass och har förbeställt frukost så hämtar du den under resans gång i varan bistro för att visa upp biljetten.
då lämnar vi den vackra Göteborg och rullar vi vidare upp mot den kungliga staden Stockholm central. Och vi vill hälsa er alla varmt välkomna ombord på detta SJ-snabbtåget 428 som ska ju ta oss till Skövde, Hallsberg, Katrineholm, sen tågets slutstation Stockholm central. Och var beräknade ankomst till Stockholm är det 12.30. Vi som tjänstegör är före hytt och vagnarna så önskar er alla en fantastisk fin resa ut mot den kungliga staden Stockholm. Hello to you, my English speaking friends, and welcome aboard to this SC High Speed number 428 bound for Stockholm with stops in Skövde, Hallsberg, Katrineholm. Our arrival time to Stockholm is set to 12:30. If you'd like something to drink or eat, please join our bistro located in car number 4, which open after 10 minutes. For further information in English, please contact the train crew members. You will always find a member in car number 4. And we wish you all a pleasant journey. Vi ligger bra till i vår tidtabell med avgångstid härifrån 7 SA till klockan 10:26. Thank you.
här i Hallsberg så ligger vi bra till i tidtabell. Vår avgångstid är satt till klockan 11:10. 5 minuter till avgång alltså. Det kan vara en god idé att nu ta er till er plats.